Felsökningsrutiner för bildtelefoni följer här på teckenspråk i ljud och text. Ingela kommer att visa hur du kontrollerar om felet som du har faktiskt beror på bildkvaliteten, internetleverantören eller på själva bildtelefonen. Hej, jag heter Ingela. Och är det så att du har problem med din bildtelefon så ska jag nu försöka hjälpa dig och hitta vad felet beror på. Om du ringer från din bildtelefon till en annan bildtelefon och det trasslar, prova då ringa till en annan person som har bildtelefon och kolla om det fungerar. Om du har ringt upp flera personer med bildtelefon och det ändå inte fungerar, så har du fel på din bildtelefon. Får du kontakt med en annan bildtelefon så betyder det att felet fanns i den bildtelefon som du först försökte ringa till. Bildkvaliteten i din bildtelefon, det beror på var du är placerad i rummet. Man ska ju undvika att sitta som jag gör nu så här framför fönstret. Det är inte bra alls. Och likadant så ska man inte ha starka lampor bakom sig heller som är riktade mot skärmen. För det gör att bildkvaliteten försämras. Om man nu sitter så här som jag gör, med ljuset från fönstret och lamporna mot sig istället, då blir bildkvaliteten mycket bättre. Om bilden fastnar, fryser, hänger sig, då kan faktiskt problemet bero på bredbandet. Normalt är det så här när man surfar på internet från en annan dator samtidigt som man pratar i bildtelefonen, så brukar det inte vara några problem. Men om däremot den andra datorn används för att titta på någon spännande film eller att man tankar hem väldigt stora och tunga filer, då kan det påverka bildtelefonen eftersom det blir en belastning på bredbandet. Kolla först hur den andra datorn används och sen startar du om din bildtelefon. Om problemet ändå kvarstår så kan det faktiskt vara fel i bredbandet hos den personen som du faktiskt ringer till. Ja, bilden har fastnat. Nu har den fryst. Det är bäst att jag kollar vad min dotter gör vid sin dator. Vad gör du? Jag kollar på en film på nätet. Så det var därför jag fick problem med bildtelefonen. Bilden frös. Ja. Okej, jag stänger väl av då. Tack så mycket. Om du har en annan dator, pröva först där om du går att komma ut på internet. Och är du osäker på om internet fungerar, så kan du kontrollera din router först och främst. Och om ditt modem är påslaget och att alla sladdar sitter i ordentligt. Fungerar ändå inte internet så får du ta kontakt med din internetleverantör. Till exempel Telia eller Comhem. Har du ändrat något där hemma när det gäller internet? Har ni bytt internetleverantör? Har ni fått IP-telefon eller skaffat TV via internet? Om du har ändrat något av dessa kan det påverka din bildtelefon. Om det uppstår problem, kontakta din nya leverantör och tala om att du använder bildtelefon. Om internet fungerar men inte bildtelefonen, vad ska du då göra? Först stänger du av bildtelefonen och datorn. Om du har router, stäng av den först. Sedan stänger du av modemet. Vänta i 5 minuter. Sedan startar du modemet och väntar 1 till 2 minuter. Därefter startar du routern om du har en. Till sist startar du bildtelefonen. Det är viktigt att du gör det i rätt ordning. Om du har gjort allt det här och följt instruktionerna som Ingela har beskrivit och ändå inte får din bildtelefon att fungera, så måste du ta kontakt med din förskrivare.
alltså den som du har fått din bildtelefon utav, till exempel landstinget eller arbetsförmedlingen. Försök att beskriva så tydligt som möjligt vad som är fel med din bildtelefon. Tala om att du redan har kontrollerat bildkvaliteten och om felet är hos din internetleverantör eller om det är fel i din bildtelefon. Lycka till!